Tjenare. Hej. Idag är vi ute på en liten promenad. Ska laga lite lunch i skogen. Idag har vi med oss våran Murika. Stekall. Våran Murika, stekall då på ren svenska. Ja. Fläsk och löksås med rårakor. Låter det gott? Yep. Häng med. Sväng, sväng. Abbe, abbe. Du missar ju. Det är så mycket mygg. Är det mycket mygg? Det är mycket mygg. Jag kanske har lite myggmedel. Ja, bäst för dig. Åh, nära. En gång till. Där kommer jag. Ja! Ja! Hoho! Jag kan spela. Jag kan spela två spelar. Jag är nog lite mer professionell efter att ha gjort det här i 40 år. Ja, jag har ju tränat i några år som vi brukar säga. Vad är det med honom? Var det viktigt? Det var Maxi. Det, han kan vänta. Han får vänta. Nu ska vi äta vår skogsmiddag här. Så. Så kan du fortsätta skala lite medan jag börjar riva potatis. Ja, som sagt var, jag skulle vilja göra rårakor och löksås och fläsk. Det gillar vi. En liten bit i pocken där. Stekhällen börjar bli varm. Hur är det? Aj! Jag har den. Jag börjar ha den nu. Det är så mycket rövnisliga potatis här ute. Ja, det ser vi. Jag hade en liten olycka med mitt finger där. Nästan igen. Man får vara försiktig när man river. Det räcker gott och väl det här. Och så ska jag stringla potatis. Ja. Då gör vi såna där bullar av dem. Ah. Och för det behöver du mjölk? Nej, vi behöver bara potatis. Potatis och... potatis och smör bara. Jag måste bara ha på mig ett plåster här, det blöder lite bra här. Jag har också ett där. Du har reparerat mig. Allt går att reparera slutet.
för hjärnan. Ja, den är svår. För där är det tillräckligt dumt så det dumt att gå och referera. Precis, det är kört. Alltså där har du smör. Jag har med oss lite smör ut idag. Då tar man, kramar ur vattnet. En klick smör till där. Ska du dricka vatten? Ja, jag kan dricka det här. Nej, det finns inte. Potatisvatten. Det var mycket vatten i potatisen, hade du? Plattar vi till dem lite sådär. Fyra små, fina. Så skrapar vi ner skärbrädan. Vi ska ha lite salt. Peppar. Det är lite saltigt komma det. Men det kommer. Lite peppar. Så. Smakar pannkakor. Ja, det är som små pannkakor nästan. Det måste ha i lite mer smör. Den här rinnar ner i dem nu. Potatisen? Ja. Nu lär man lite så här. Vad gör du? Jag dansar! Jaha. Den stora potatisdansen. Nej, vi gjorde den här dansen på idrotten. Jaha. Jag lärde mig hur man gjorde den. Ja, jag tänker mig. Där har vi fläsket. Det här åt jag med en kompis. Ja, det gjorde jag till er. Vi tyckte det var gott. Ja, det är gott. Hela jävla fläsket var ju borta efter ett tag. Ja, ni var typ alltihopa. Vi var rätt så hungriga. Det blir man efter att ha varit ner i stan på. Ja. Den här sitter inte ihop riktigt lika bra där.
Jag vet. De sitter inte ihop jättebra i din hjärna heller. Nej, det kan vara lite tveksamheter där ibland. Lägger vi upp dem åt sidan lite där. Städar vi rent lite här. Kött smakar som är annorlunda när man gjort det liksom på öppen eld. Ja. För det blir som en rökig smak. Ja, fast idag har vi ju gasol då, så det blir inte riktigt det där riktigt samma. Nej, men... same shit is in here. Ja, yeah. same but different. Nu kan vi lägga på fläsket då, vill du göra det? Ja. Och tar man så. Och så lägger man någon... titta här nu. Ja, vi kanske skulle dela den. Vi lägger dem så. Lägg dem jämt på varandra där. Det är bra. Det är bra. Ja. Andreas, du får. Ja, mamma. Det är så gott som nya. Det här. Ja, men du syns inte där. Jag tvättade händerna lite. Det är det jag försökt säga hela tiden. Man däckar lite. Jag hade ju en bättre. Ja. Jag tror på det. Jag ska skära bort ändarna här. Shit, oh, det nu tappade vi en lök. Det där var nära ögat. Ja, men det gick bra. Jag smakar inte på såsen förra gången. Alltså, gjorde du aldrig det? Ja. Ja, vi kan lägga lite sås på din tallrik då bara. För säkerhets skull. Jag tror faktiskt att jag tyckte den var rätt så god. Ja. Jag tror att den var så god. Det börjar regna. Ja, jag känner det. Jag fick lägga en påse över kameran. Var finns jag? Nu är det inte mycket mygg längre. Nej, de försvinner ju då när det regnar. Det är ju tur för oss där. För det här, när de landar på deras vingar så kan de inte flyga längre. Nej, de blir lite, talar lite svårare för att flyga då. Mm. Den behöver ju dricka då. Nu har nog hamnat fel. Typ samma. Nu bygger bättre, du vet man gör sånt här. Men du går kortis efter det. Kortisättare som jobbar på kontor. Ja.
Ja, det var ju lite otur med vädret. Det haglar också. Oj, jävlar! Ja, jag köpte några fina tallrikar i det. Va? Det är bara stack iväg på morgonen och så kom tillbaka. Ja. Mamma sa att hon tappade iväg när han skulle köpa saker så vi kan vara ute. Ja, precis. Men det luktar faktiskt rätt gott. Ja, det gör det. Det är löken. Lök är väldigt gott när den är stekt så här i, och så i bacon. Tomat. Smaken liksom. Den blir liksom lite... Ser de det? Om du är där, ja. Ja, ja du syns där. Reda på dem lite till där, de var lite bleka fortfarande. Löken ligger här i vägen så länge. Det går bra. Mm. Smaka på en lökbit. Nej, det kan vi få glömma. Det är livsfarligt, va? Känns inte så. Lite varma. Så, då ska vi ha på lite grädde i såsen. Mm. Inte bråkigt. Det blir fina fisken där, vet du. Glöm tillbaka allt. Det andra kommer också smaka gräddfiler. Det gör inget. Jag får det koka ihop lite här. Det är inte gräddfil, det är grädde. Sim, bara fiskan. Lite sås då, för jag tror inte du vill ha så mycket sås. Hej. Hej, vad undrar du? Ute i skogen. Ute i skogen. Min pappa. Kanske en halvtimme, 40 minuter.
Så där, då får vi väl smaka på det här goda. Ja, det kanske jag ska göra. Det blir riktigt gött. Det får äckligt att skylla på dig. Ja, då är det ju mitt fel. För det var ju inte du som lagade alltihopa. Oj, oj, oj. Det var görgott. Mm. Potatisen blev ju jättebra. Mm. Det här är nog bland det bästa jag vet. Efter spagetti och köttfärssås. Lite yta på den när man steker den så. Det är lite det som är charmen med dem. Ja. Ja, det kanske inte är så roligt att titta på när vi äter, men det var väldigt gott. Ska vi äta färdigt och sen sen ska vi gå hem och kolla på när Tusse vinner Eurovision. Är det inte så? Det är idag. Är det, ja, det är idag. Jaha, är det 13 idag? Kände idag, ja. Ja, så idag blir det väl att vi får njuta med Tusse med segern då åt Sverige. Ja. Hej på er. Vi syns i nästa film. Ja, det är bra så länge. Hej. Senare, hej då. Mm. Mycket lättare väg vi tog ner, eller? Ja, det var det. Nej. Det var väl enkelt. Man får inte riskera att man behövde glida i all backen.